Hallå allihopa, då var det dags för lite... McCree här på Numbani, försvarsrundan. Första rundan så fick vi in Carter hela vägen, men det var på overtime om jag minns rätt. Men det var, ja, det var väldigt lite tid kvar, där syns statsen från första rundan då. Det var väldigt lite tid kvar, eller så var det ju overtime, så vi var precis som vi fick in den. Och det som hände var att den första pointen då innan man började pusha payload... Den gick väldigt bra. Vi sprang in, dödade dem och så var det klart. Och sen så började vi pusha. Det gick skitbra fram tills den sista svängen. Ni vet hur svårt det kan vara där. De klumpar ihop sig, de spelar bättre. Och det krävdes att vi... Ja, vi fick tajma lite ultis och vi fick lite tur med oss. Och till slut så fick vi in själva payloaden då. Ja, jag kör med Chris som ni ser. Jag kommer inte byta gubbe heller, jag kör det rätt. Och planen här då var att... hålla här uppe så man kan hålla flankerna. Man kan se om de springer mitt i gatan. Och skjuta ner på dem från high ground helt enkelt. Det var planen. Men det skiter sig. Jag kommer inte ihåg vad det är. Men jag var ju tvungen att springa iväg. Det är några dör. Och ja, ni får se här snart. Annars... ja, min barn är som bana. Så, jag gillar ju den här banan helt klart. Den, först var den sådär, oh cool bana, lite stad. Och sen så bara, fan vad boring, alla står bara och campar. Och sen så, oh fan vad det är intressant med de flankrutorna och så vidare. Det blir bättre, sen var den lite sämre och sen var den bättre. Och ja, jag är väl i det läget nu då. Jag spelar fortfarande inte, jag grindar verkligen inte competitive. Det här är competitive rock, men det är fortfarande inte så att jag grindar competitive. Utan det är mer att jag, ja där dör vi, duggar på ulti där. Har det såg ut så i alla fall. Om jag inte dog på ulti så dog jag på väg från ulti. Ja, jag har inte grindat competitive direkt. Men jag har fått spelat en lite i alla fall. Så man har börjat få lite koll på vad man är dålig och bra på. Och vad man behöver förbättra och så vidare. Och sen kan man varna så pass bra. Så att man kan ta åt. Man tittar på en stream och där springer in i skrivbordet. Och därför blir jag träffad extra mycket. Annars hade jag kanske kunnat klara mig. Ja, så man kan titta på streams och se lagen, hur de ställer upp och... ja, jag kör ju väldigt mycket DPS, så det är... Ja, det enda jag kan göra är att sikta så bra jag kan och sen försöka träffa och döda av bra targets och så. Och, ja. Så, efter den första rundan så körde vi över dem på första pointen som sagt. Och då sa jag... Alltså, de kan ju göra detsamma mot oss, vi måste vara med på det. Och det är en sån här, det är en viktig grej, att man ska aldrig... Ta ut segern i förskott. Om det går skitbra åt ett håll så kan det lika väl gå lika bra för det andra laget. För att det är ett momentumbaserat spel. Och det var någonting i början som var lite sådär ovant. Fan, jag trodde vi var mycket bättre än de här. Vi gick ju så jävla bra och så helt plötsligt nu har vi jättestora problem. Och vi fastnar helt och hållet. Vi kan inte ta sista pointen. Och vad är det som händer egentligen? Fan vad dåliga folk. Och så börjar folk klaga på varandra och så. Sen fattar man. Aha. Det handlar om att. Får det ena laget till en bra attack så är det bara så. Sen så är det, kan det vara lite tur, otur. Råkar vara en av våra, en healer springa fel. Råkar en tank dö i onödan. Ja, då är det lätt att det blir pannkaka av allting. Och liksom, så att det blir jävla momentum. Som ni ser här, vi blir ju överkörda. Första pointen, andra pointen. Och nu är vi i samma sits som de var. Jag tror det är kört för de dör inte. Där de... Och det hoppet vi lever på nu då är att de lyckades hålla oss, ja, vad kan det vara, 5 minuter eller någonting innan vi fick in payloaden då. Och så, vi hoppas ju kunna göra detsamma. Så det här är helt enkelt en match som resten av matchen är här. Här tror jag att jag kan kasta hur långt som helst flashbang, men det kan jag inte, det var en ren önsketänk. ja. Så försök utnyttja att stå på payloaden, använda den som skydd mycket när man springer fram och får picks. Jag får ju väldigt ofta Discord på mig som McCree-spelare. Man vill ju döda McCree, han kan inte fly så lätt så att det är gött om man får ner honom liksom. Så jag är med på det mycket där. Jag förväntar mig att bli ett target så fort jag dyker upp på skärmen och... så jag spelar därför lite därefter liksom, att jag inte kaxar för mycket och så. Sen försöker man variera sin approach till fighten. Att gå där här uppe. Försöka få en... Så där får jag Mercy. Det är
stänger ju ner deras anfall i någon minut kanske, några sekunder i alla fall. Att de inte kan fortsätta. Även om hon hade pressen uppe så kan jag ju inte använda nu när hon dör då. Och så försöker utnyttja det och försöker spela så mycket. Och jag, vi behöver göra det med jag pratar som precis om att vi är ett lag då, men det är jag och mina polare som kör liksom. Och det är ja, vi gillar att, jag menar, vi är ganska casual, men vi gillar ändå att vinna och prata stratt och sånt. Det är roligt med det här spelet då. Men så vi behöver bli bättre på att ta de här flankrutterna och inte spela så jävla mycket, du vet, straight up, skjuta pang-pang med mitt på gatan där. Och speciellt jag som McCree-spelare, eller jag spelar, det är inte så att jag bara spelar McCree, men ja. Ja, ni fattar vad jag menar här, att jag, när jag spelar McCree måste jag utnyttja flankandet bättre och utnyttja highground bättre och så. Här bakom en Reinhardt-sköld, då är det ju liksom, och där vet jag inte varför jag stannade, det var en reflex bara. Men det verkar gå bra där. Ja, det är ingenting uppe. Och där fick jag Mercyn igen. Och det fick iväg lite skott bara. Okej, okay, så jag läste äntligen. Jag har spelat McCree nu. Jag vet inte. Men jag har spelat han i mer än en månad, känns det som. Och jag har många timmar spelat med honom. Och det går bättre och bättre. Ju bättre man lär sig banorna och ju bättre man kan spelet, så går det bättre och bättre med McCree. Så idag bestämde jag mig för att läsa på hur mycket skada gör han per skott och sånt. För det hade jag inte gjort då, så fick jag reda på det idag. Så istället för att gå på känn så kan jag gå lite mer på på kunskap. Och då fick jag reda på att hans ulti gör damage per sekund. Istället för att man väntar tills man har ett dödskalla, så kan man bara man kan avväga liksom. Två sekunder är ungefär vad är det? Så nu kan jag inte räkna. Men typ 340 damage eller något sånt där. Kanske. Ja, det är sent på natten. Jag kan inte räkna annars. Jag är jättedålig på matte, för tyvärr. Jag önskar att det inte var så möjligt. Jag kan inte huvudräkna spelet bra. Men kan det vara så att det är 170, om jag minns rätt, per sekund man väntar då? Så då får man ju tänka det. Så 1, 2, 3. Okej, alla dör inte. De flesta borde dö på 3 sekunder. Men om jag ger en, och står man 3 sekunder och de inte sitter fast i någon ulti, eller man står bakom någon Reinhardt-sköld eller någonting, då kanske man ska nöja sig med 2 sekunder då, för det är ändå jävla massa damage, för speciellt om man får fler än en target. Så nu är jag precis börjat tänka på det. Det gjorde jag inte innan så körde jag, oh shit, de ser mig, och så du vet, slutade jag, så tryckte jag av skottet då. Och jag fattar ju att det gjorde damage fast man inte körde till dödskallarna. Men jag, ibland så höll jag lite på ultin. Jag använde den inte så ofta jag kunde, tack vare att jag inte visste om den här grejen. Jag hade ett hum om att det var så, men jag visste faktiskt inte att det var så då. Så det, där ser ni att jag inte är någon direkt plugghäst när det kommer till att plugga på sådana sajter eller Wikipedia och kunna alla stats och sånt. Det kan jag inte. Men det är ju någonting jag rekommenderar, att man lär sig så fort som möjligt så man har bra koll på det, så att man vet vad man har att göra med. Och anledningen till varför jag började kolla upp det var helt enkelt för att vi spelar mot en Roadhog. Mötte en Roadhog i en gränd och en Reinhardt-spelare satt upp skölden och väntade på att jag skulle skjuta ihjäl Roadhoggen. Och det tog för lång tid. Vi blev flankade eller någonting. Och då sa han, då undrar han varför dog han inte Roadhoggen. Alltså nej, man dödade en Roadhog så fort. Jag menar, det är typ, jag behöver träffa han. Jag vet inte hur mycket, men jag vet inte vad jag gör för damage per skott. Men det är många skott då. Ja, det visar sig att jag behöver skjuta en Roadhog 5 headshots på raken om man ska dö. Det är det snabbaste sätt jag kan döda på honom på. Om jag har typ flashbang eller någonting då, så gör jag lite damage. Ja, det var matchen i alla fall. Ganska nice från vårt... vi lyckades hålla det där. Så det är mycket action på samma ställe hela tiden. Och jag kommenterade så mycket. Det var ganska självförklarande. Men det var kanske en lite nice pick här och var. Lite nice med McCree-spel förhoppningsvis. Nice för att vara med i alla fall. Men jag är ju inget proffs alltså. Så McCree då. Statsen från 20 till 70 damage per skott. Och så dubbla på headshots. Så att man... man får mata en del på en Roadhog eller en tank. Ja, men det var allt. Det var det gött. Sen bara går för långsamt. Han vill ha det bara med... Bara sen, ja.